Hej allihopa och välkomna till Upp till ytan. Idag så har jag med mig en gäst som var faktiskt den första som jag kom att tänka på när jag fick till mig att jag skulle starta denna kanalen. Så var det att jag ville väldigt gärna ha med Kim Kamala Ekman Dammegård, Ole Dammegårds fru. Och jag sände ut en liten förfrågan och fick ett ja, och vilket jag är väldigt glad för idag, Kim. Välkommen hit. Ja, tack för att du gör det här, Sofie. Det är väldigt roligt att ha dig här. Och min kanal går ju ut lite grann på att få höra lite livsberättelser, och sen ser vi liksom var samtalet hamnar lite grann. Men jag är väldigt nyfiken på att få höra lite grann om din historia. Och särskilt då i relation till uppvaknandet då, som vi kallar det, som sker nu. Så jag tänker både på en egentligen ett fysiskt plan, men också ett andligt plan. Så var känner du att du vill börja då någonstans? Ja, tänker du på något specifikt? Jag brukar säga så här vad det gäller. Många pratar om det här uppvaknandet. Och jag tycker att vi säger ofta ja, han är vaken eller hon är vaken. Men det ordvalet för mig klingar inte riktigt bra. För att då känns det precis som ja, men om man inte är vaken, då är man sovande. Så jag brukar säga att man är mer eller mindre medveten. Yeah. Och jag känner att jag blir mer och mer medveten för varje år som går. Jag känner mig alltid att jag... I'm a work in progress, brukar jag säga. Att jag är hela tiden... Vi lär oss hela tiden. För jag växer inte som människa eller lär mig mer eller blir mer medveten. Så det blir ganska tråkigt. Och då känner man sig klar här, tror jag. Behöver man inte vara i den här kroppen längre. Nej, exakt. Jag ser det lite så. Jo, men det är lite en stor fråga, jag förstår det. Men om vi tänker så här då, har du alltid varit andligt medveten? För jag förstår det som att du är det nu i alla fall. Det är ju min... Ja, nej. Alltså jag är uppvuxen i familj som inte tror eller har varit andlig överhuvudtaget. Vi har inte gått i kyrkan, vi har inte varit religiösa eller våran släkt. Och fått höra att när man dör, då dör man, det är bara svart. Men jag själv har nog känt sen tonåren kanske, och varit nyfiken och började kolla själv och läsa böcker. Och sen blev det mer och mer när Olle och jag träffades, för han är precis på samma bana, men det är nu, vad är det, 22 år sedan drygt. Så, och sen trillade vi läste väldigt mycket böcker tillsammans och pratade, och det var som en röd tråd i alla de här spirituella böckerna att börja meditera. Både Olo och jag var sådär, nej men det går ju inte, som de flesta säger innan de börjar meditera, att nej jag kan inte, för hjärnan bara rusar iväg och sådär. Och det är så inte att bli konsertpianist på 2 dagar. Nej. Utan det tar ju ett tag. Och vi trillade över, i en jättelång historia. Men vi började lite grann känna att ja, men en spirituell lärare eller mentor är ganska fint att ha. Precis som man har en PT på gymmet. Ja, jag var tvungen att åka hela vägen till Bahamas i Bimini och göra en delfinresa för att träffa en kvinna där som sen connectade oss i Spanien med den spirituella läraren som vi har haft i 15-16 år nu. Och där började vi båda meditera. Och det förändrade väldigt, väldigt mycket, både inom mig själv och på utsidan också. Så meditationen och pranayaman, vilket är andningsövningar, båda de tillsammans, där händer det väldigt mycket. Och då blir nästan som en sådär att man behöver ladda mobilen i väggen, så laddar jag mig själv med min practice sådär på morgonen som jag har. Jag har en speciell rutin som jag gör på morgonen. Och så fort jag inte är i den, jag märker det själv och min familj märker det också, att nu har du inte medda på ett tag, ska du börja och sådär, tycker du roligt då. För att
det bubblar upp massa grejer som är bara onödigt att ha i sitt liv när man inte har den här peace of mind som yogafilosofin pratar om väldigt mycket. Och den är ju jättesvår att ha konstant. Vi får ju jobba på det, eller jag får jobba på det i alla fall. Ja. Så ja, där är jag idag. Men det är ju också, det är konstant, och speciellt det här året som det har sett ut, så är det ju en balansgång hela tiden och försöka hålla sig själv i balans och göra sin dagliga vad säger man, practice, man säger inte practice. Rutin. Ja, precis. Så där är det. Så det är fortsatt och det händer saker hela tiden. Jag tycker att lära sig vem man är, som vi inte får göra i skolan, eller vi får inte göra det inom arbetslivet, eller det är A och O, tycker jag. Mm. Vi behöver veta vem är jag. Jag är inte mitt jobb. Jag är inte bara mamma eller bara partner eller fru, eller, utan vem är jag sådär? Och jag är jättenyfiken. Jag ifrågasätter ju allt. Jag hamnar ju i trubbel för det också, för jag ifrågasätter alldeles för mycket sedan jag var i tonåren. Ja. Så ja, det är lite grann är jag. Men det är ju en fin egenskap att ifrågasätta, tycker jag. Det borde vi värdesätta mer. Och låta barnen ha det, för att de har ju det naturligt i sig. För att man vill lära sig. Yeah. Och när det sen blir, när du slussas in i den här fyrkanten som heter skolan, så släcker man ju lite grann det. Så att jag säger mer ifrågasättande, för det är ju sunt, tycker jag också. Mm. Mm. Men jag blir lite mer nyfiken, för jag har hört dig prata om den här delfinresan innan. Och alltså, jag älskar själv delfiner, men jag har aldrig haft förmånen att få träffa någon. Men vill du berätta lite mer om vad du gjorde på den resan och vad det har betytt sen för dig? Ja, alltså det började ju redan när jag var väldigt liten, 5-6 år. Så sa jag till allt och alla när jag var liten, att när de frågar vad ska du bli när du blir stor, så där som man gör. Och de flesta är jag polis eller tågförare eller så där som man är när man är liten. Och jag har alltid sagt att jag ska jobba med delfiner. Ja. Och sen börjar jag högstadiet, och då ska man ju välja gymnasiet. Vilket jag inte gjorde. Jag har inte gått gymnasiet, för jag avskydde högstadiet och har haft lite svårt med folk som säger till mig vad jag ska göra och inte göra och sådär. Så, och då fortfarande så var det sådär att när de frågade mig att vad vill du göra? Men du måste ju kunna välja någon linje sådär. Mm. När man är 15, hur ska man veta vad man vill göra? Men då sa jag fortfarande att nej, jag ska jobba med delfiner. Och då alla vuxna runt omkring mig var sådär, men ja, men vad ska du egentligen göra på riktigt? Yeah. Ja, men det är på riktigt för mig, vad det är på riktigt. Så då slutar jag säga det till alla vuxna runt omkring. Men jag är väldigt envis också. Så då kände jag inuti att nej, men jag ska nog visa dem att jag ska väl jobba med delfiner. Men det var det målet jag hade. Och sen har ju det varit fram och tillbaka. Jag har gjort massa andra saker. För att jobba med delfiner, det gör man ju inte bara sådär. Men år 2000 så flyttade vi från Sverige till Mallorca. Mm. Och där fanns det ett delfinarium. Där jag kände att nu är det dags. Nu vill jag jobba med delfiner. Jag hade inte en tanke på att delfiner inte ska vara i pool. Allt det här kom mycket senare. Mm. Men utan ett ord spanska så kände jag att här ska jag jobba. Ole och jag vi startade ett litet webbdesignföretag på Mallorca. Och då gjorde Ole alla webbsidor och jag hade kontakt med kunderna. Och deras hemsida på Marineland på Mallorca, den var fruktansvärd. Så jag tänkte, åh, här har jag en liten dörr in. Så där gick jag dit med en baktanke som absolut inte var att göra någon webbsida. Nej. Och pratade med han som var chef där, en man från Costa Rica. Som kunde engelska och sa att vi kan göra ett gratisförslag och sådär. Ja, jättebra. Och så Ole gjorde en jättebra hemsida till dem. Och sen så när det var klart, då sa jag till honom att nu vill jag ju berätta för dig varför jag egentligen är här. Allt det här med hemsidan, jättebra. Men jag är ju här för att jag behöver jobba med delfiner i poolen. Så. Och han sa, nej, men det går ju inte. Du kan ju ingen spanska. Här pratar de ingen engelska, personalen.
Och jag sa, nej men jag behöver jobba här. Det är så bara. Det här har varit bestämt sedan jag var 5-6 år. Ja. Och han sa, nej det går inte. Men han gjorde ett jättestort misstag och gav mig sitt privata mobilnummer. Jag var precis i början när folk började ha mobiler. Så jag ringde honom konstant. Alltså jag terroriserade honom och sa, men nu, jag kan börja nu. Nu är det ju snart vår. Ni behöver personal till sommaren, för Mallorca är ju sådär massor med folk på sommaren. Så jag ringde honom, ibland var han i Costa Rica, ibland var han på fastlandet, för de har i Ben Almadena på fastlandet också har de en delfinpark. Och han sa nej, nej, nej. Men till slut så gav han upp helt enkelt och sa, ja men kom in då. Vi kanske behöver någon extra. Så då fick jag komma in och träffa Deborah, en tjej som hade varit chef där och född på Mallorca men med engelska föräldrar. Så hon var den enda på hela parken som pratade engelska och chefen. Så jag jobbade en hel sommar där med delfinerna, sjölejon, pingviner och sälar hade vi i våran grupp. Det var en massa andra djur där också. Och under den här tiden, det är ju, jag var ju himlen, men delfinerna var ju helvete. Och det hade inte jag riktigt tänkt på. Plus att jag fick lära mig väldigt mycket om den här attraktionslagen som vi kallar det. För under hela tiden så har jag sagt, det spelar ingen roll om jag behöver städa bajs eller stå och choppa upp fiskar och sånt där, bara jag får vara med delfinerna. Och det var precis allting det här jag fick göra. Alltså jag fick, jag vet inte hur många ton fisk, frusen fisk som jag har stått och skurit upp, för att sen få göra 4-5 shower i en pool med massor med publik i 6 månader. Yeah. Men ju längre jag jobbade där så kände jag, men det här är inte rätt. De här vansinnigt intelligenta och spirituella djuren som heter delfiner i den här lilla poolen. Och det intressanta är att folk vet ju inte riktigt vad som försiggår i ett delfinarium. Nej. Så om de inte är hungriga så jobbar de inte. Så att de är konstant hungriga. Mm. För att annars så slutar de jobba. Det var vissa shower när vi hade en hane och 4 honor i den här poolen. Och helt plötsligt så bara slutade han jobba. Då var han mätt. Han bara gav oss fingret typ att nu tänker inte jag hoppa bara för att ni är för en fisk längre. För nu har jag fått tillräckligt med fisk. Mm. Och sen blir de ju sprutade med antibiotika dagligt för att överleva. Så när jag slutade där så kände jag, nej men det här går ju inte. Nu får jag börja kämpa för delfinerna. Mm. Så sen dess har jag ju från och till, nu lite mera, för nu kom jag in i det här igen. För det finns en jättefin man som heter Rick O'Barry. Han var den som tränade de 2 delfinerna som var med i Flipper. Mm-hmm. Det var ett amerikanskt tv-program från, jag måste vara 70-talet. Nu är du lite yngre än jag, så du kanske inte vet. Jo, jag kan få det. Jag älskar. Han jobbade hela sitt liv med och frita delfiner från överallt. Så att, och han har det enda Dolphin Sanctuary som är här på Bali. Mm. Så jag har träffat hans högra hand här nu bara för 2 veckor sedan. Så efter allt det här så kände jag, nej men jag behöver ju vara med delfinerna i alla fall. Mm. Så jag och min syster startade ett litet företag där vi åkte till Hawaii och Bimini som är en pytteliten ö i Bahamas. Mm. Där man kan åka ut med båt utan att jaga eller någonting, helt på deras villkor, och simma med delfiner. Mm. Och vill de inte vara med dig, de är ju borta på 2 sekunder. Mm. Och min syster jobbade med utvecklingsstörda vuxna. För delfiner hjälper ju så mycket mot depression, autism, och de kan inte riktigt förklara hur. Mm. Så att, vi körde det några år tills jag blev gravid med Milou. Då la vi det på hyllan lite. Och sen, men nu kommer det tillbaka mera, för att det är någonting som, det är en jättestor passion för mig. Men nu pratar jag för delfinerna och upplyser folk. För att alla tror att de är lyckliga för att de har det där konstanta leendet på läpparna. Mm. Eller i sitt ansikte. Men de är inte lyckliga i en pool. Det kan jag lova. Nej. Så nej, det är lite fantastiskt ändå, för att ibland är det ju så att man måste uppleva baksidan för att få upp så, helt enkelt. Ja, helt säkert. Nej, men jag kan ju prata från erfarenhet. Jag har varit där med dem. Jag har sett vad som försiggår och klorhalter i poolen och sådär. Mm. Så därför åkte jag. I år så var jag, ja, januari nu, är det nästan ett år sedan, så var jag på Azorerna som ligger
Ja, det är en ögrupp mitt ute i Atlanten. Det hör till Portugal. Det är 2,5 timmar flyg från Lissabon rätt ut i Atlanten. Och Azorerna har så mycket delfiner. Så jag var där i januari för att vi tänkte att nej, men där vill jag ha nästa destination. För att det är så långt till Hawaii och Bimini och det är dyrt och det är tidsskillnad på 11 timmar som gör folk lite galna och sådär till Hawaii om man kommer från Europa. Mm. Så att Ole och jag skulle åka tillsammans. Han skulle prata och jag skulle göra delfin simning med. Jag kollade ju båtarna och boende och sådär då i januari. Men sen hände det här. Och så sköt vi upp det till oktober. Nej, det blev inte av heller. Så nu har vi skjutit upp den resan till juni 2021. Så okay. Får vi se vad vi är då. Vi vet ju inte. Men allting ligger klart. Ja. Mm. Alltså underbart. Jag känner faktiskt igen mig i det här som du berättar med att från man var liten. Jag ville bli marinbiolog för att få jobba med delfiner och valar. Men det blev inte så heller. Men jag tror ju att det beror lite grann på, för att jag har för mig att jag har hört dig säga också någon gång i någon intervju eller ett sofa-talk att du snorklar och så. Mm. Alltså det känns... Gärna. Ja. Och när man har det dragningen till vatten så kan det mycket väl vara så att vi har varit liksom vattenvarelser, sjöjungfrur eller vad det nu kan vara. Och jag tycker det är så, och jag får bara gåshud när du berättar om delfinerna och så. Det är vackert. Just det här med barn, för att lyssna på barnen, om de vill bli marinbiolog eller vad man när de är så här små, ofta så det är inte alltid så. Spår om alla de här sakerna. Så låt. Nu är min internet. Hör du mig fortfarande? Jag hör dig fortfarande. Det blev ett litet avbrott, men jag hör dig. Ja. Nej, så just det där att låt, alltså elda under den här brasan där barnen vill ta vägen. Det har ju vi försökt gjort med Milo som är hemskolad, istället för att nu ska vi in i den här boxen som heter skolan. Mm. Som är jätteviktig och bra också såklart, men inte bara. Nej, inte bara. Har ni hemskolat alltså hela tiden? Nej, vi har ju tvillingpojkar på 26. De drog vi igenom, tyvärr säger jag, genom hela spanska skolsystemet som är stenålder. Alltså spanska skolsystemet är ett av de sämsta i hela Europa. Men sen Emilou är 11 år yngre, så när hon... Nu ska vi se. Hon gick i skolan tills hon var 6-7 år. För ofta så är skolan ganska rolig de här unga åren. Mm. För man är kompisar och man ritar och målar. Och det är lite mer, det är lättare sådär. Men sen när man börjar komma upp i 7-8 års åldern. Då börjar det här tryckas på med hemläxor. Och i Spanien har de 2-3 timmar hemläxor från 7 år. Oj. Varje dag. Alltså föräldrarna blir ju helt, det går inte. Nej. Så när hon var 7 år så började jag titta. Alltså, kan vi lagligt hemskola i Spanien? För det kan man inte göra i Sverige till exempel. Och hur fungerar det? Och så vi tog ur henne i skolan. Och idag är hon 16. Mm. Så vi har hemskolat sedan dess. Så vi har inte följt något... vad säger man? Läroplan säger man på svenska. Mm. Förlåt, jag är lite så här i huvudet med språk. Vi gör ingenting. Nej, vi har inte följt några. Vi kände, hur ska vi göra? För det finns ju online kan man göra mycket som helst. Men vi kände vi ville ha den här friheten. Och sen också, vad är hon intresserad av? Och sen så eldar vi under där hon är intresserad av. Vilket vi har gjort. Och det har funkat jättebra. Jag blir så glad. Det låter ju fantastiskt. Jag hade så gärna velat göra det med min son. Jag tycker ju att skolan bara... Man kanske inte kan säga bara, men jag tycker att den förstör väldigt mycket. Den släcker liksom gnistan i barnen. Ja, den är inte livärd liksom för en människa. Nej. Nej. Så kul det låter. Men okej, vi får gå tillbaka till det här med er andliga lärare, mentor. Eller vad vi säger. Är det Nellani hon heter? Ja. Vad är det som är så speciellt med henne? Ska jag fatta mig kort så är den enda människan i hela mitt liv som jag har träffat som pratar
Så vackert. Och också till 100% walk her talk. Ja. Till 100%. Och är så ovillkorligt kärleksfull till allt och alla. Odömande. Spelar ingen roll om du är muslim eller jude. Det spelar ingen roll om du kommer att lyssna eller om du inte kommer att lyssna. Det spelar ingen, alltså, bara, men det hon vill när, om du går en kurs med henne som dessutom inte kostar någonting, alltid, det är så här på donationbasis eller bara du behöver köpa. Alltså hon är helt fantastisk och så grymt kunnig. Mm. Hon är verkligen nämen sån här A-student intellectual. Alltså hon är verkligen det. Så att så mycket som vi har lärt oss tillsammans med henne, det, vi vore inte där vi var idag, både Ole och jag, utan henne. Det är verkligen, vi kallar vårt liv lite grann ibland sådär, vårt liv innan Nelleny och vårt liv efter Nelleny. Ja, jag förstår det. Men känner du att, och du sa att du och Ole har varit tillsammans i 22 år, eller? Mm. Känner du att ni har det varit självklart för er att gå tillsammans hela tiden? På den här spirituella resan? Precis, eller? På den här resan. Nej, alltså det har bara blivit så. Det är ganska ovanligt, märker vi. Och vi har ju varit i jättemånga satsangheter när man sitter och lyssnar på Nelleny eller varit på retreats eller sådär. Det är väldigt ovanligt att det är par som är där. Det är väldigt mycket kvinnor som det oftast är. Singelkvinnor, singelmän, eller så är de, har de en relation, men då sitter den andra parten hemma och tycker att det är lite lite sådär. Mm. Så det är ganska ovanligt hur vi har gått, har vi förstått senare. För oss har det bara varit naturligt. Yeah. Så det är ingenting som vi har så här satt oss ner och valt. Det har bara blivit så helt enkelt. Yeah. Och tacksam är jag för det. Ja, och det har ju blivit så för att ja, men det är meningen så. Yeah. Det känns ju som att idag, precis som du säger, så är det ju väldigt ovanligt. ja. Antingen så sitter man, precis som du säger, så är man kanske den ena partnern i ett förhållande som har kommit längre på sin egen inre utveckling än den andra. Och antingen får den andra hoppa på tåget, eller så är väl min uppfattning att då kanske det inte går att leva ihop längre. Nej. Och det händer ju mycket så i världen idag. Ja. Det är väldigt viktigt. Kompromissa är viktig. Mm. Ja, det är verkligen. Och just det här, nu blir det en helt annan grej, men just det här romantiska bilden som man får av Hollywood och när det gäller kärlek. Kärlek är ju ingenting som kommer, alltså, eller i ett förhållande känner jag så här, att vi behöver jobba tillsammans för att det ska funka. Det går inte bara att förvänta sig att bara kärleken finns där så kommer allting att lösa sig. För att på något vis är det någonting som man bestämmer sig för, att vi vill det här tillsammans, och då får vi jobba lite för det. Mm. Och plus att man får kompromissa, precis som du säger, om man vill komma vidare. Mm. Och det är viktigt att båda två får, man måste ju få blomma själv liksom. Mm. Verkligen. Och där tycker jag ju, om jag nu tar dig och Ole som exempel, så tycker jag att det är så härligt att se, för att du har ju, jag vet inte, jag vet att du har skrivit en bok, du kanske har gjort fler böcker, det vet inte jag. Men jag känner att du har ju din helt egna grej också, även om Light on Conspiracies är väldigt, väldigt stor, förstår jag, och tar mycket tid och så, men det är ju en fin grej som du har gjort med den här boken. Hur länge sedan var det du skrev den, där du intervjuar olika personer? Ja, jag brukar inte säga att jag har skrivit den. Jag har ju mer fått ihop den eftersom jag har intervjuat andra då, men har satt ihop den. Så vad är det? Är det 3 år sedan? 4 år sedan kanske? Mm. Tiden går så fort. Jag är så dålig på det här med år. Men den gjorde jag lite grann också, för jag kände att hur ska vi nå den här mainstream mind? För att och Ole får ju frågan hela tiden, och jag också. Mm. Vad kan jag göra? So what can I do? Därför fick boken heta det. Nu finns den ju på svenska också, och holländska.
Så vad kan jag göra? Så, och sen skrev Ole en barnbok och jag en barnbok. Och nu håller jag på. Eller min son håller på att illustrera. Den är klar, men han håller på att illustrera bilderna till en annan barnbok. Så det är som du säger. Vi behöver ju få plats och ge varandra den platsen också. Ja. Yeah. Ibland jobbar Ole lite för mycket, så då är jag sådär. Nu får du sluta lite. Ja, men det känns inte alldeles slut i det här området. Om man jobbar i det här området som man gör, det tar aldrig slut. Så att därför behöver man ju välja lite grann också. Ja, det behöver man göra. Och det är viktigt också det här att jorda sig emellanåt liksom. Eller ganska ofta nu på tiden. Ja, men jag har dagligen skulle jag säga. Dagligen, ja. Och det är det som är så fantastiskt, känner jag, där ni befinner er nu, för ni befinner er på Bali. Mm. Och klimatet där, tänker jag, är ju som gjort för att gå barfota, till exempel. Eller bada, eller vad det nu än är. Ja, ja, ja. Verkligen. Men hur gör ni för att jorda er? Ja, barfota går vi ju dygnet runt här nu, så att den är ju ganska... Så det blir ju en automatisk grej. Men att hålla den här dagliga rutinen med att jag har min dagliga, jag går upp, jag dricker mitt citronvatten, en liter vid varmvatten, och sen mediterar jag, och sen skriver jag dagbok, och sen läser jag ur några spirituella böcker. Yeah. Så det är min så här morgonrutin som jag känner att den gör, för jag är uppe 2 timmar innan Emil och Ole vaknar. Jag är så här tidig. Jag tror att det är åldern tyvärr. Jag vaknar tidigt. Jag brukar inte vara så. Men det är som det. Men jag njuter av den tiden nu. För att den är sådär min ensam tid också. För vi jobbar ju tillsammans 24-7. Så att det är ganska skönt att få en par timmar själv. Ja, det förstår jag. Hur säger du, är det stor, eller finns det någon skillnad på livet ni har nu på Bali och hur det har varit i Spanien? Ja, vi är fria här. Alltså Spanien har ju varit ett rent helvete, tycker jag, sedan i mars att bo i. Rent helvete på många plan, för att det har varit en sån rädsla. Och vi har ju vägrat gå med masker. Vi fick en läkare, en jättebra läkare som är alternativ. Han skrev ut intyg till oss att vi inte behövde gå med masker. För de bötfäller, jag tror det var 500 euros. Om man inte gick med mask och sådär. Så att han skrev ut intyg till oss att jag tror Ole har depression och jag har någon allergi och Emilio har någon, du vet, sådär, bara så att vi hade intyg ifall vi blev stoppade. Men då möts man ju också av de här rädda ögonen som är under den här masken, för folk tror ju då att men kommer vi med pest och kolera bara för att vi inte har mask och smittar dem. Så att det har varit tungt här, det känns inte. Alltså jag pratade med min syster här om dagen om det, och jag sa så lätt efter nästan 8 månader av det här lockdown och alla regler och allting som har varit i Spanien, hur lätt jag glömmer när vi landar här. Vi har ju bara varit här i 1,5 månad, lite drygt, och hur jag bara glömmer hur... Nej, men jag bara går tillbaka till hur det ska vara. Nu är det fortfarande lite, man märker, det är ingen rädsla överhuvudtaget här på Bali. Mm. Men när du går in på riktigt stora, om du ska gå till den passar på en shopping mall eller någonting, då behöver du sätta på dig en mask. Men folk, så fort de kommer in, så sätter de den under hakan. Och sen så tar de tempen på handen om du ska gå in i de här större butikerna. Yeah. Men restauranger och barer och allting är öppet och det är livemusik om man vill göra det på kväll. Så att det är frihet att vara här, samtidigt som det är emotionellt berg- och dalbana. För vi vet inte hur länge vi blir här. Vi har när vi packade i Spanien, ska jag packa för en månad, ska jag packa för ett år? Jag har ingen aning. Och när ska vi komma hem till Spanien? Kommer vi hem eller kommer vi inte hem? Kommer vi någonsin kunna flyga mer om vi inte är vaccinerade? Alltså, den ovetskapen är också ganska sådär. Alltså, vi har haft lite så här varannan dag nästan. Varannan dag sådär, vad händer? Och varannan dag, nej men det här är paradiset och det är
mathimlen att vara här för mig som är vegetarian. Mm. Så att det är lite berg- och dalbana, men den stora skillnaden är att vi är fria. Yeah. Fria både att gå barfota och slippa ha alla regler runt omkring oss. För den är ganska tung efter ett tag. Det blir, man känner sig ganska fängslad efter 8 månader i Spanien av alla. Ja, det är nästan 8, är det inte det? Så mars, ja. Jo. Vi lämnade början av november där, ja. Mm. Nej, det är ju, och det, nu har det ju kommit nya restriktioner här igen ju. Ja. Men det känns som att det bara är så här sista skriket på något vis, att, att det är sån desperation nu, och jag kan, alltså jag i princip, nu är det lätt för mig att skratta åt det, för att vi är i Sverige och jag har ändå min frihet liksom kvar, tycker jag. Men hade jag varit i Spanien där ni har varit och fått se allting på närmare håll, så hade jag ju haft en annan förståelse, horisont, om man säger så. Men det känns ändå så här, nej men vad fan, rent ut sagt, nu får ni ju lägga av. Alltså, det är ju så tramsigt allt detta. Ja, det finns ingen logik i det heller. Nej. Och nu drar de alkoholförbud. Ja. Vad har det med det, saken att göra? Det är för att, nej, det blir inte logiskt. Men jag märkte också på slutet i Spanien innan vi åkte till Bali att, utan att jag riktigt tänker på det, så kryper det in och blir någon psykologisk. Yeah. Jag ville liksom inte gå utanför dörren. Nej. Och jag är ju väldigt så där, går ut och ja. Men jag kände så fort jag kliver utanför dörren så blir jag lite attackerad för att jag inte bär mask. Yeah. Och jag bubbla in mig själv och mentalt förbereda mig själv bara för att gå ut och handla mat. För jag kände, säger någon någonting, så behöver jag bara känna att nej, men det är lugnt. De gör det från rädsla. Jag kan inte döma dem, jag får bara bemöta det. Men, och konstant behöva mentalt förbereda sig och hålla den balansen bara för att jag ska kliva utanför dörren. Det blir ganska påfrestande, eller det blir väldigt påfrestande efter ett tag. Ja. Så är det väldigt skönt på det sättet. Det förstår jag. Men ser ni det som att ni kommer, eller vill ni flytta tillbaka till Spanien när det går? Jag vet inte. Nej. Vi har en 16-åring som vill åka hem imorgon. Mm. Det är ju jättetufft att vara 16 och bara bli helt utrotad från sitt underbara liv med sina fantastiska vänner, där hon levde helt som hon ville. Mm. Och bara komma till, det här är ju som en annan planet för henne. Ja. Så att hon vill gärna tillbaka. Och saken är den, vi pratar ju väldigt mycket som en familj, vi tre. Och om inte hon är lycklig så är ju inte vi heller lyckliga ordentligt. Så, men hur vi gör, och beroende på hur länge, om hon hittar sina fötter här och sådär. Mm. Och jag vet inte. Nej. Alltså vi trivs så bra i det här klimatet. Mm. Vi trivs väldigt bra i tropiskt klimat. Mm. Jag tycker det är kallt i Spanien. Jag vet att det är töntigt att säga när ni som är i Sverige. Men jag tycker vintern i Spanien. Vi har varit i Spanien i 20 år. Yeah. Så vintern är lite sådär. Nu är det bara 9 grader och allting är rått. Ja, och Nej, det är ju lite kontrast, och här sitter jag och liksom tittar ut och det är väl, jag vet inte, 4 grader kanske och grått. Vi har ju inte sett solen på en månad typ. Nej, jag vet. Ja, det är inte så jag klagar, det är bara att man blir hemmablind också. Ja, ja, absolut. Men det är ju någonting speciellt med ett varmt klimat, för det gör ju någonting med dig. Så har jag alltid känt att här uppe i norr så är det, du är på något vis rustad för kärva tider, eller jag vet inte hur jag ska förklara det, men du vet, kylan, och det gör att man liksom lite grann spänner sig och är beredd på något vis. Men när det är varmt och det är skönt, då är man mer avslappnad och lite mer manjärna. Ja, helt säkert. Ja, det är plus och minus med allting. Ja, det är det ju. Absolut. Men jag skulle ha svårt att bo i Sverige igen, tror jag. Ja. Det är ju så. Det är ju, jag tror att många har nog önskan så här om att liksom lämna Sverige de kalla månaderna.
Men det är svårt att ta beslutet med. Ni har väl flyttat från första början till Spanien för att ni har varit tvungna. Eller så har jag förstått det. Jag kanske har fel. Men... Ja, delvis. Det var lite grann 50-50. Ole och jag träffades ju ett år innan vi flyttade. Så vi flyttade ganska snabbt. Ja. Men han kände sig väldigt orolig. För han var ju mitt uppe och skrev Palmeboken då. Ja. Och det var ganska många runt omkring som miste livet på underliga sätt. Och när vi träffades, då var jag redan på väg. Jag hade precis varit i Costa Rica och kollat, ska jag bo i Costa Rica? Så vi kände att nej, men det här är perfekt, vi lämnar. Ja. Och sen att det blev Mallorca de första 5 åren, det var jättefint. Och sen blev det fastlandet. Så. Mm. Nej, det är inte så svårt som man tänker. Det är väl det jag vill komma fram till. Att vill man någonting så ska man göra det. Det är ju det som är särskilt nu, att följa hjärtats väg. Det är ju det vi ska göra. Jag kan inte tänka så mycket på konsekvenser eller problem och så. Nej, ibland så känner jag, vi har ju gjort ganska tokiga saker ibland och bara sådär, man får hoppas och ha lite tillit att det funkar. För det är ofta, det jag vet att det är jättemånga i Sverige som vill gärna vara någon annanstans, speciellt på vintern. Men det är försörjning och man sitter ofta i kanske huslån och billån och det är så mycket lån. Jag är helt stressad bara jag tänker på det. Men ibland får man bara hoppa, och vi har bränt våra broar ganska många gånger på ett bra sätt, tycker vi. Och helt plötsligt när vi gör det så är det precis som universum levererar. Det kan ha varit timmar efter att vi har gjort det. Yeah. För vi har verkligen, alltså jag kan verkligen säga, mod, det är någonting som, det är precis som universell lag. Man belönas om man är modig. Ja. Sen kan man vara lite dumstristig ibland. Det har vi också varit. Men ibland så kände vi att nej, nu hoppar vi. Och sen så får vi se hur det går. För att vi har... om man har våran hudfärg och våra pass. Ja. Bara där känner jag. Vi är välkomna i stort sett hela världen. Jag tror inte det är... Ja, det är något litet land, arabiskt land, som man kanske ändå inte vill åka till. Nej. Men... bara där så känner jag att vi har den där kraften, alla har den där kraften, den här kreativa kraften, att ja, men låt oss göra det och se om det funkar. Funkar det inte, nej, men då kan man ju bara backa. Men oftast behöver man inte det, för att universum tycker att ja, men nu. Men sen också är vi ganska lyhörda, har vi varit, för vi har haft några planer där livet har bara sagt rödljus, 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 och vi har tänkt i huvudet, nej, men nu ska vi dit, nu ska vi dit. Ja. Och sen sätter vi oss och bara, nej, men det är nog inte meningen det här. Nej. Och då tar vi en annan väg. Så har vi lite grann jobbat, eller gjort, under de här 22 åren. Men det låter ju som att ni har kanske inte en gemensam magkänsla, men ni lyssnar på varandra och litar på varandra i känslan. Ja, alltså när vi tar såna här stora beslut som att flytta till exempel. Då behöver vi ju vara på samma bana. Men jag tror jag kanske kommer upp med mera idéer. och kör på. För Ola har ofta så mycket med sitt och sådär. Men så kommer jag och säger, vad tycker du om det här? Och han är så här, ja, men det låter bra, det kör vi på. Ola är väldigt, han är väldigt ja-sägare sådär, för att han är orädd också. Vilket jag tycker är väldigt attraktivt. Så vi kör. Exakt. Och just rädslan och så, när vi nu kommer in på det, så vad har du att säga om det liksom? Alltså rädslan är ju, den är så på ytan just nu överallt. Det är bara det som de vill att vi ska känna. Att vi ska leva i rädsla på något vis, för att det begränsar oss. Ja, vi är lättare att kontrollera också om vi är rädsla. Mycket lättare. Så jag tycker rädslan är farligare än vad det nu, om det är något virus eller influensa eller vad vi nu ska kalla det. Den är jättefarlig, och den har jag ju sett så mycket i Spanien. Och den gör ju ont, för rädda människor gör dumma saker oftast. Alltså det är ingen, om man tar en man som slår sin fru, det är ju en rädd man någonstans där inne. Det är
och alla, vilken exempel man än tar, så är rädsla. Men den är ju svår också, för att rädsla, om man är i rädsla, så kanske man inte riktigt känner det själv, att man är rädsla, eller vill titta på det, eller, för det är ju jobbigt att ta tag i en sån känsla, men den är jätteviktig att ta tag i, känner jag. Nu är det svårt att nå dem som är rädda. Jag känner det är sån mur framför. Men vad vi kan göra om man inte är rädd, så är det ju att inte döma dem som är rädda och försöka omfamna dem och försöka hjälpa till och hela och skicka ljus och kärlek. Och alltså, jag kan sitta ibland, och det här har Olle och jag gjort, vi kan sitta, och jag älskar att sitta på flygplatser och titta på folk. Nej, jag tycker det är jätteroligt. Det är så här, vad svarar de, eller på ankomsthallen är det, jag kan nästan börja gråta ibland när jag inte ens känner folk, för att de är så lyckliga att se varandra. Jag älskar det. Men att sitta och titta på människor, om det är någon som sitter och känner, ser ledsen eller hänger, eller någon som ser ut att ha ont eller så där, och bara boosta den med energi och kärlek och blessings och allt sånt där. Den människan har ingen aning om att jag sitter och gör det, men jag tror ju så starkt på det. För jag tror verkligen på böner och energi och sådär. Så att det har vi gjort en del, och det har våra barn också gjort en del. Så att den är ganska rolig och mysig, så på det sättet kanske man kan hjälpa. För det är svårt att nå dem som är rädda just nu, vilket är jättefrustrerande, för de vill inte veta några fakta eller några bevis. Det är bevis som läggs fram just nu. Men det är så att, nej, jag vill inte se. Jag vill inte se. Och den är jättefrustrerande. Ja, och det blir ju lite så här att det rullar iväg, och så dömer man de som är lite mindre medvetna. Och den funkar inte heller. Nej, jag håller med. Jag ser det precis så som du säger det. Att det är som en mur, och det är så det är väldigt frustrerande när man är i det precis. Men så får man liksom ta ett steg tillbaka och andas sig igenom det, och så bara, man kan ju inte förändra en annan människa tyvärr, utan det kommer ju inifrån. Sen tänker jag ju alltid att vi måste ju så de fröna vi kan, för att informationen som du och jag får till exempel, den får ju inte den största delen av Sverige som det ser ut nu. Men då känner jag lite grann att jag som vet det har ju en skyldighet att informera andra om det. Men när man känner att det är som, hallå, liksom, det går inte. Men då tänker jag ändå, jag har i alla fall sagt lite, kanske den människan i en stund hemma på kvällen börjar tänka lite grann och kanske börjar efterforska själv. Liksom. Ja, för frågor är jättebra tycker jag. För det väcker ju någonting i vårt undermedvetna, för att då vill det lösa den frågan. Så att man ska aldrig, känner jag, det här fröet som du pratar om, Sofie, är så bra. För att det är så ett frö genom en fråga. Det älskar jag att göra. För jag vet att det ligger där någonstans. Det kanske inte, den människan kanske inte går hem och tänker på det. Eller, men det ligger där någonstans. Är det undermedvetna att det här, vad är det här för fråga? Det måste vi lösa. Yeah. Vet du vad vaccinationerna innehåller? Puff, och så lämnar det där bara. För att gå i det här hela tiden. Jag har gjort det. Du anar inte hur många år jag har gjort det. I början när Olle och jag precis träffades. Jag vägrar. Det finns inte en chans. Nej. Det finns hur mycket alternativ information som helst idag. Alltså när vi träffades så satt vi på biblioteket och letade uppgifter. Det fanns inte internet. Nej. Och det här att försöka informera dem som inte vill. Det går liksom inte, känner jag. Men nej, det får jag så mycket utan att döma. Ja. Vilket är jättesvårt. Jag vaknar ibland och bara, jag orkar inte. Nej, och det är viktigt också att vi, för att jag tänker i den här, om vi nu ska kalla det sanningsrörelse eller alla vakna människor eller vad vi ska säga, så är det ju, idealet är på något vis att man ska komma dit, att det är bara bliss och det är bara ljus och glädje och kärlek. Och
Det har ju, om jag nu går till mig själv, så har jag det vissa dagar, absolut. Men jag är ju också i det här dömande, den dömande delen av mig själv. Och då är det ju också viktigt att inte döma sig själv, utan istället se det, acceptera det och sen transformera det och liksom gå vidare på något vis. Absolut. Och det är också skönt när du säger här att ja, men du är också liksom kan vara inne i det. Frustrationen och att man, ja, man blir ju förbannad rent ut sagt, men det är ju som att stånga sig blodig mot en tegelvägg. Ja. Men jag känner, vi, precis som du säger, vi måste ta hand om oss själva, och behöver vi reagera, ja, men då gör vi det, och så sätt på någon musik som om du, vad, som är, vad man än behöver göra. Ja. Så, men att vara lite snäll mot sig själv där och inte döma sig själv, den är också jätteviktig, precis som du säger, tycker jag. Verkligen. Men, och sen tar den, alltså jag gick ju några år var det nog, där jag var vansinnig. Alltså frustrerad, arg på allt och alla runt omkring mig för att de inte ville höra. Ja. Men nu när jag blir sådär, då är det, ja, vad kan det vara? Inte ens en halv dag. För jag känner, nej, men nu tappar jag in. Nu, nej, men det är så här, den här konversationen i huvudet, nu tappar jag in på fel energi. Och då vet jag att då föder jag den här mörka energin, och det vägrar jag, och jag är livrädd för det. För det är precis det de vill. Gå ner oss, och den här mentala hälsan som är jättejobbig för många just nu, för att vi inte får träffas. Vi behöver ju varandra. Så den, nej, jag vaktar den väldigt mycket, men ibland så behöver jag några timmar av Ja, vi går igenom olika perioder ju, och ibland är det ju jobbigare än andra, kan man ju säga. Men jag känner nog också att jag har nog haft den värsta perioden med de känslorna. Jag blir fortfarande provocerad, frustrerad och förbannad, men jag kan liksom, jag kan lägga det lite grann hos den personen. Och som vi sa innan, då får man så ett frö och sen får vi backa på något vis. Men jag tänker också med det här med rädsla, för det är en sak som jag har funderat på egentligen några år. För du lever med Ole Dammegård, och det kanske inte har varit så lätt alla gånger. Jag tänker just med hot och att det finns en hotbild kanske eller så. Hur har du känt då? Finns det gånger när du har varit rädd, eller hur har du upplevt allting? Ja, det har jag varit. Precis när vi, inte nu, inte på flera år faktiskt. Ja, det kommer aldrig upp i huvudet. Men när killarna var, ja, vi hade bott på Mallorca ett år eller något sånt där. Och Ola hade precis nästan skrivit klart coup d'état. Och då läste jag om en familj vars de hade tagit barnen. Yeah. För att de hade gjort för mycket grävande i, jag kommer inte ihåg vad det var. Och då kände jag, nej, det här går inte längre. Jag blev så rädd, för jag visste att vi hade flyttat från Sverige till Mallorca av massa olika anledningar. Men jag kände, nej, jag kan inte leva så här. Så jag sa till Ole, du får börja jobba med någonting annat. Mm. Så, vilket han gjorde. Vi gjorde ju det, båda två. Och drev litet webbdesignföretag på Mallorca under några år. Men sen går det ju inte att stoppa en sån här maskin som Ole. Han är ju här för att göra det här. Han är ju satt här för att gräva och upplysa och samtidigt leverera på ett sätt där folk inte går ifrån ett föredrag rädda, utan de går därifrån med information men samtidigt med en styrka och balans. Så, men sen när vi startade webbsidan och sådär, så, och Nelleni igen, alltså utan Nelleni, jag känner vi har ett sånt beskydd, och jag känner vi har fått det bekräftat från så otroligt många som ser såna här saker. Jag ser inte, Ole ser inte. Men änglar och saints and sages och allt sånt där, det är, folk säger det, ni har en kör bakom er av beskydd. Så jag känner inte, och jag tänker inte på det heller, för då, jag tror också att det jag oroar mig för drar till mig. Så där är jag också väldigt försiktig vad min monkey mind tar vägen. Så börjar jag oroa mig för någonting, då tittar jag på det ganska snabbt och tänker jag, nej, men vänta, det där
vad håller jag på med sådär, för att jag har alla verktygen att ta tag i de bitarna. Så nej, det är länge länge sedan som jag känner mig orolig eller rädd sådär, för vill de, har de velat haft ihjäl Ola eller ta honom, eller då hade de gjort det för länge sedan, känner jag. Ja. Precis. Jo, det känns ju verkligen så. Det känns, jag ser inte heller, men jag känner mycket. Ja. Man har ju sin intuition, men det, så är det ju verkligen, för att det är ju ändå mycket avslöjanden och så att det har ni ju. Ni har ju definitivt ett beskydd, vilket är gött att veta. Ja. Ja, det är visst tacksamma för varenda dag. Ja, det förstår jag. Ja. Jag känner att att det är dags att avrunda. Ja. Jättemysigt att träffa. Ja, det var det verkligen. Och återigen så är jag så tacksam för att du tackade ja, verkligen. Och det känns, jag har en jättebra känsla. Ja, roligt. Du har jättefin hårfärg, Sofie. Jaha. Passar dig. Ja, jag gör vad jag kan för att liksom få lite färg i tillvaron. Ja, det är inte så mycket färg utanför dörren. Nej, det är det inte. Nej. Men så jag önskar dig och din familj en god jul. Ja, detsamma. Gott nytt år. Gott nytt år. Nu vänder vi på det här. Och glöm inte att vara med imorgon nu, 21. Nej, precis. Mycket fina saker som händer. Ja, det är det. Verkligen. Ja. Ja. Så ta hand om er och så ses vi och hörs kanske. Ja, men det gör vi. Ha det gott. Hej då.